Oj, vilken start! Kevin Rigur. Giannis efter... Från Agra Ferguson, och det blir, det står nu 1-1 efter att Sebastian, efter att Zacharias Ferguson nyper in 1-1 målet där. Spelade. Hampus igen. Vilken replik från Nykvarn. Det tar inte många sekunder innan de tar ledningen tillbaka. Oj. Kolla på Zacharias Ulriksson. Målsläge. Där sitter Bikvarns. Fler mål för matchen. Det är Carl-Johan Alroth. Där får han läge. Och... Ferguson på köksvägen. Tycker upp framför mål. Jante med boll. Och skri, Jante. Oj! Han bara smeker in den. Ja, den där. Ferguson tar fart. Det är bara sen igen. Oj! Säkert Ferguson gör sitt tredje mål för matchen. 13 minuter in i den första perioden. Riktigt skott täck av Rigumio och kontring. Gabriel Konen med 4-4 målet. Efter en fin passning av Hampus Nynäfelt. Rigumio som boll. Ydreborg. Hampus igen. Kan kontra. Carl-Johan Alroth sätter 5-4 målet för Nykvarn. Jantes mål då han bröt in och la den mot kassen bara. Hon är med Pontus Andersson. Sätter 5-5 för Rigumi efter pass av Gabriel Konen. Kontringsläge för Rigumis del. 3-2, 3-1. Återlander skickar emot bort det, men faktum var ju att han hade väldigt bra yta själv. Där sätter han 6-5 målet. Som med bollvinst. Oj, 7-5. Zacharias Ulriksson med sitt fjärde mål för match. 20 sekunder kvar av Nykvarns 5-4 spel. Och där sätter de det viktiga tidiga målet. 7-6. Petrus Degus avancerar längs kanten. Oj, 7-7. Viggo Giannis med ett dragskott. Oj. Straff, säger domaren. Jo, det är en straffspecialist den här killen. Han brukar väl lägga väldigt lugna straffar. Oj. Otto Magnusson. Konen kan skjuta. Oj. 8-7. Viktigt mål för Rigumi som återigen är i ledning. Boll till Johannesson. Bra brytning för Rigo Giannis. Oj. Hampus Arian får ett helt öppet mål. Efter att... Skjuter i målburen. Strax utanför ramen. 3-2 läge för Rig. Oj! Ericssons femte mål i matchen. Och där... Målburen. Strax utanför ramen. 3-2 läge för Rig. Oj! Ericssons femte mål i matchen. Och där... Ericsson ett läge. Här igen.
Där har vi 9-9 på tavlan. Arjen till Rigogianis. Där har vi det avgörande målet. Oskar Jante. På pass från Hampus Arjen.